Då har vi hamnat i Husqvarnas monter och jag står här med Thomas Valenta som jobbar på Husqvarna Scandinavia. Härligt. Nu är det ju så här att vi har varit runt hos några andra tillverkare och vi är ju sugna på att se de tre hetaste hojarna i varje monter. Vad ska vi börja med här hos Husqvarna? Ja, här tycker jag definitivt vi ska börja på landsvägsavdelningen som är helt ny. Det har ju kommit från EICMA tidigare år, men nu verkligen så når det ju mässgolvet med färdiga produktionscyklar så vi når slutkonsument, så det känns ju jättebra. Så att den här 701 vitpilen tycker jag definitivt är vår absolut hetaste. Ja, det här är ju spännande. Jag vet, förra året då såg vi 401 som står här bakom oss. Ja, precis. Den hade vi med som prototypmotorcykel då och nu står den här som färdig produktionshoj, så det känns ju jätteroligt. Och nu växlar ni upp med en 701 här. Jajamensan, så det blir ju mässans absoluta höjdpunkt i år för oss det här. Kan du berätta lite grann om bara, vad är det här för typ av motorcykel? Ja, det här det är ett spännande kategoriserande av motorcyklar här. Utan det här är ju en supermodern motorcykel med alla högteknologiska komponenter som vi kan tänka oss få med, men med väldigt klassiska linjer som fångar ögat. Så att det här är som vi ser en helt ny nisch motorcyklar som kommer nu. Vad skiljer motorn i en sån här från en supermotard 701? Det skiljer faktiskt ingenting, utan det är samma 690 kubiks enstånka med 75 hästar som sitter i 701 supermotorn där borta. Det låter ju som att det borde ge ganska så roliga köregenskaper. Ja, det är en fantastisk piggmaskin och med mycket balansaxlar, så att väldigt, väldigt fin och jämn gång i den här trots encylindriga då. Har du kört den här själv? Nej, jag har inte hunnit ha förmånen än, utan jag har bara kört våran supermoto och känt på motoregenskaperna, men inte chassit. Kan du peka ut en eller två detaljer som är lite speciella med just 701 vitpilen? Ja, framförallt är det ju, om man kollar på förarmiljön, så har vi ju en helt digital LCD-display som är ny för oss där. Även den här delen i form av luftburk kommer att bli riktigt magisk när vi får ut den. Utan nu är det ju en sån Euro 5-hinder som stoppar ljudet, men där kommer det finnas en tillsats sen att köpa med ett KN-filter då för att få fram en riktigt rå look. Så man ser luftfiltret då öppet? Precis, man kommer se rakt in där med luftfiltret. Härligt. Det sitter ett clip-on-styre på. Ja, det är korrekt. Och har vi några andra lite kaféräs-vibbar? Nej, vi vill inte gå in i egentligen i café eller scrambler-träsk. Trampade jag i klaveret just där när jag försökte kategorisera den lite? Ja, jag tycker det. Utan det var som jag försökte förklara tidigare, att det här är en helt ny nisch motorcyklar med så de klassiska linjerna. Och vi ser att många försöker just kategorisera in det som du gör, för att man vet inte, man blir lite frustrerad när man inte hittar, kan sätta fingret på det, men det är ingen kaféräser, utan det här är mycket mer modernt. Kaféräser är egentligen något äldre ombyggt, oftast med trumbromsar, kylflänsar, stänksmort liksom. Det här är ju supermodernt det vi ser här. All right, då biter jag mig i tungan och säger inte att vi ska titta på en scrambler, utan vi går vidare och kollar på något helt annat. Ja, det tycker jag. Det blir ju våran 401 svartpilen här då. Så. Det här är alltså, det blir någon form av, vitpilen 701 finns som A2. Korrekt. Men det här kanske är lite mer specifikt för A2-föraren. Ja, det är ju. Den här är ju klar med hästkraftsantalet som är den här från start, så är den ju en färdig A2. Så vi når ju en ganska bred målgrupp här. Och med 401 då, så är det en 375 kubiks motor här som ger 44 hästar. Och det ser vi att vi kommer att nå en kundgrupp som vi tror kanske inte har åkt motorcykel initialt, men där man går mycket mer livsstilsbaserat för att visa sin egen person i storstadsmiljö. Och den hänger ihop med sin brorsa då, 401 vitpilen, så det är egentligen samma chassi, samma motor, men med två helt olika utseenden för att återigen kunna gå in och personifiera och hitta vad är jag. Den ser ju klart busig ut med sina lite grövre däck och breda krossstyret här. Finns det någon annan detalj som du skulle vilja lyfta fram när det gäller svartpilen? Ja, det är att man har lyckats då få med så att man kan ha lite packdetaljer på den, så att det inte kanske alltid är ryggsäck, utan att man kan lägga på någon liten galonväska så att det går lätt av och på, upp och parkera framför din lilla byrå där du jobbar. Ta med dig ritningarna in och
behålla full image där. Så att det tycker vi är en jäkligt smidig detalj. Cool. Vi ska avsluta med någonting från ert enduro-sortiment. Ja. Vi går en liten sväng bakom väggen här då. Ja, jag hänger med. Yes, det här är ju lite revolutionerande, eller hur? Den här just konfigurationen av den här tvåtaktsmaskinen. Ja, det här är ju en spännande grej som händer nu med nya avgaskrav där vi får en tvåtaktsmaskin med insprut. Och det är vi först ut med då tillsammans med våran Syra KTM här och ha på 250 och 300 tvåtakt. Kan du uppleva några skillnader i köregenskaper mellan förgasarhojen och den här med insprutningssystemet? Ja, det kanske vi ska prata med dem som verkligen kan köra hoj, men det jag upplever är att i och med att den är insprutad, så just när man rullar på avslag så är det inte den att han ligger och får i sig soppa, så att när man slår på så slipper den här tvekan och stora blåa puffen som blir, utan den är helt ren, så att den är väldigt rapp och responsiv från botten direkt. Det tycker jag nog är den största skillnaden. Annars så känner man igen den väldigt, väldigt bra motorn från förra året. Vilket är ljuvligt, så att vi inte tappar bort oss, utan det är samma fina maskin men ännu mer förfinad. Spännande. Finns det någon annan detalj som är ny för året förutom just det här TPI som ni kallar det? Ja, det är ju. Vi har ju skilt oljan från bensinen, så att det är ju en separat oljetank på den, så att det är ju, behöver inte blandas längre, utan det sköter ju maskinen själv. Så att bränslet går rätt ner i kanalerna via, och sen oljan då kommer via spjällhuset. Så det är det enda som går via riden och ner genom veven och upp, det är oljan, och bränslet kommer direkt in i förbränningskammaren och möts där. Spännande. Men du, en annan häftig grej som kommer ske i år är ju att ni får några riktigt heta förare till Gotland Grand National. Då vet du mer än mig då. Vad spännande. Då skulle jag vilja höra det. Ja, men är det inte så att Husqvarna har en satsning på att ta dit toppförarna från era team för att tävla just på Tofta? Ja, vi har väl inte 100 koll på det när vi står här, men i och med att vi har klivit ut ur Enduro-VM och satsar på andra typer av race då, så är det klart att när Gotland ser ut att bli en av dem, så kommer vi ju förmodligen att ha några heta kandidater på plats. Men mer än så vet vi inte i dagsläget. Okej, ingenting kanske är konkret spikat ännu, men vi ser fram emot det här ändå med spänning. Tack så jättemycket för att du visade oss runt era monter. Tack!